Hon är journalist. Han är handbollstränare. Bara på sydsvenskan.se. Förspel Silvander Zanotti. Vi kommer ha en egen liten VM-studio i Malmö Arena. Och med mig i studion så har jag elitseriens punkigaste tränare, Johan Zanotti. Men vad kan du tillföra egentligen? Jag kan förmodligen tillföra lite expertis, kunskap samt lite hemlig inside-detaljer. Blir det något skvaller? Kommer bli jättemycket skvaller, kan jag säga. Det gillar jag. Och så får vi inte glömma, varje avsnitt har en hemlig gäst också. Så missa inte det. Förspel Silvander Zanotti på sydsvenskan.se under hela handbolls-VM. Ses!